tack så mycket. Lars tyckte inte att vårt förslag om förkortad arbetstid var särskilt realistiskt. Och samtidigt tycker jag vi har väldigt lite från styret om deras plan för de organisatoriska förutsättningarna som krävs för att skapa hälsosamma arbetsplatser i Helsingborg. Styret pratar tillitsbaserad styrning, men ni pratar inte om de organisatoriska förutsättningarna som krävs för att skapa tillit. För det gör vi med förslaget om förkortad arbetstid. Stressade medarbetare med dåliga förutsättningar som kämpar med livspusslet och har det självklart svårare att bygga tillitsfulla relationer både inom organisationen och givetvis till stadens medborgare. Vänsterpartiet har drivit den här frågan länge, men under 2022 genomförde världens hittills största försök med förkortad arbetstid i Storbritannien. Resultatet blev helt entydigt mindre stress, bättre balans mellan arbete och privatliv. Resultat och produktiviteten blev bättre, men framförallt fler som sökte utlysta tjänster och fler som valde att jobba kvar. Och detta är inga nyheter, det har gjorts otaliga försök av det här runt i Sverige. Och kostnaderna som vi idag ser för sjukskrivningar, timanställningar, uppsägningar, rekryteringar, arbetslöshet skulle minska drastiskt och bidra till finansieringen av omställningen till korta arbetstid. Men i grunden handlar det om ett avgörande vägval för vårt samhälle. Det handlar om hur vi väljer att organisera ekonomin och vilka värden som ska vägleda oss in i framtiden. Och för oss i Vänsterpartiet är det självklart att det är personalens arbetsmiljö som vägleder oss in i framtiden. Och samtidigt kompletterar vi den här satsningen med mål för nämnden att identifiera och åtgärda arbetsmiljöproblem. Det innebär att det är Vänsterpartiets prioritering för nämnden. Styrets retorik har här idag flertalet gånger pratat om klimatpolitik skulle jag inte säga, plakatpolitik skulle jag säga. Men det här är Vänsterpartiets vision. Vi har också det som konkreta förslag på bordet framför dig. Men då blir ju frågan till styret, vad är era konkreta organisatoriska förbättringar? Vad är era konkreta förslag för att förbättra arbetsmiljön? Vad gör ni för att fler medarbetare ska vilja stanna på sin arbetsplats i Helsingborg? Vad är era konkreta förslag på kompetensförsörjningen? För det här är våra. Tack!